faller alla bitarna på plats. När jag hör dem säga orden som de många gånger sagt, så många gånger så man nästan tror på allt. Nej, jag tittar inte ner, men jag tittar upp mot himlen. Så, finns det någon här? Finns du ens? För idag ska de höra sanningen. Jag ska aldrig ta skit igen. Jag ska bara vara mig själv. Woo!